Hej, jag heter Jens Fredriksson. Jag är stallmästare vid riksanläggningarna Flying och Strömsholm. Jag brinner för den goda ridningen i allmänhet, både vad gäller uteridning, dressyr och hoppning. I den unga hästens utbildning så kan man tänka på att man ska träna både hästens kropp och hästens mentalitet. Och när man tränar kroppen så är det inte bara själva dressyren, utan det är viktigt att träna hästens hjärta och lungor och hovar, skelett, stärka upp det. Så jag föreslår då med den yngre hästen att man rider mycket ute. Så mycket det bara går och så mycket som man har möjligheter och skogen tillåter, eller var man nu rider någonstans. Sen kommer man till själva gymnastiseringen och lydnadsarbetet på hopphästen. Dressyren blir ännu viktigare, även fälttränarhästen. Men jag pratar kanske specifikt här om hopphästen. Och då tycker jag att det är viktigt att inte göra det för krångligt. Att man ser till att rida hästen nummer ett, att den bjuder framåt. Och att man kan se till att den spårar och håller sig rak. Kan man bara lista ut det så har man kommit väldigt långt. Grundridning är ju lite grann som att simma. Först så är det fruktansvärt svårt. Alltså. Man tänker, hur ska det här gå till? Och sen när man väl med hjälp av en duktig tränare har listat ut hur det går till, då är det relativt lätt att simma. Sen att simma bra sen, då krävs det mycket, mycket träning. Men att kunna lista ut den här biten, vad grundridning är, få känsla för det med en duktig tränare vid sidan, det är A och O för att den här hästen ska kunna utvecklas och sätta muskler på rätt sätt. Hästen ska jobba bakifrån, den ska vinkla sina bakben, lyfta sin mage och manke, släppa ner sin hals och komma fram till bettet i steg två. Innan jag börjar jobba allt för mycket med att forma den och böja den och ställa den. Sen så småningom så kommer vi in på ridbanan och börjar jobba med våra volter, åttvolter, serpentiner, övergångar, fattningar. Förtroendefullt, harmoniskt, lugnt, taktmässigt för att kunna få hästen att långsiktigt stärka upp sig och bära sig på ett bra sätt. Variationen av arbete är viktigt och att man har en känsla av att man tränar hästen när den är pigg. En bra kontroll av det tycker jag är att man släpper hästen i hagen på morgonen. Om den kliver ut i hagen, ställer sig mitt i täcket och ser lite trött ut, så kanske inte läge att rida den här dagen, kanske inte imorgon heller. Men när man kliver ut i hagen, vänder hästen mot sig, släpper den och den far iväg och bockar och har sig, då säger den så här, jag är mogen för att träna vidare. Där måste man ha liksom en känsla för hur i vilket tempo och hur mycket man vill träna sin häst och när man ska träna sin häst. Den talar om det för en. Och där kommer också det här in med fodring, en väldigt viktig bit. Att man kan fodra hästen på ett bra sätt så att den blir rätt i sitt temperament och kan sätta muskler utan att den blir för pigg. Så att hästen är ju den som bestämmer takten på utbildningen. Därför får man aldrig ha bråttom. Det är farligt att sätta upp för tydliga tidsbaserade mål. Man kan sätta upp mer prestationsbaserade mål. Jag vill kunna inom det här året klara av och få hästen att spåra och ge efter, taktmässigt röra sig och utveckla sina gångarter. Därför till syvende och sist så handlar det arbetet om att kunna utveckla de här rena, fria gångarterna hos hästen. Kan man göra det och hästen är avspänd, då bygger man en häst som kommer vara väldigt elastisk och lätt att gymnastisera och spänna fjärden på sen när man ska hoppa de stora hindren. Så att de rena, fria gångarterna ska man leta upp relativt tidigt. Och då får det inte vara för mycket bakåtridning och för mycket hand, utan man rider framåt, friskt framåt. När vi kommer till hoppningen sen så tycker jag att det är viktigt att man börjar med att lösa hoppa hästen så att den kan hoppa avspänt med bra bjudning utan ryttare. När man sen börjar hoppa hästen uppsuttet så är det viktigt att hästen kan bära sig själv först, så att man ger den lite tid så att den kan bära upp ryttaren i balans. Och börjar lågt, börja med trava en bom, trava cavaletti och gärna tycker jag ut och hoppa lite terränghinder. Det är ett jättebra sätt. Kan man hoppa terränghinder med i grupp så tycker jag att det är bingo. Att man har en äldre häst före och lite yngre hästar efter och man ligger och travar över de här hinderna och de landar och man fortsätter framåt. Jag har ingenting emot att de unga hästarna landas och rids framåt i landningen. För då får man hästar som bjuder. Kontroll är någonting vi skapar senare via dressyrarbetet. Kontroll ska aldrig vara för handen utan kontroll ska vara för sitsen och vikthjälperna mot en fin kontakt. Man kan gärna använda rösten här också med fördel tycker jag. Att man säger, nu ska vi framåt och lär sig. Så man kan prata med hästarna ett bra sätt. Och en annan sak som jag tycker är viktigt är att kunna ge hästen beröm. När man känner att den gör som man vill och gör det på ett bra sätt så får den en klapp på halsen. Eller man kan bara säga duktig häst. Man kan hitta ett eget sätt att kommunicera med hästen så att den trivs bra under mig som ryttare.
Sen tycker jag att man ska lära hästen att hoppa serier. Det är ett jättebra sätt. Travhoppa mycket, travhoppa serier. Så den lär sig att hoppa hinder i följd och kombinationer. Och sen så, när man gör det på ett bra sätt, så kan man hoppa lite mindre banor och lära den att hoppa alla typer av hinder. Man ska inte hålla sig för att inte hoppa någon typ av hinder. Utan man hoppar små murar och vattenmattor och grindar. Det gör man ganska direkt. Och känner man att det känns lite osäkert, så kan man i fördel kliva av hästen med någon skenslina. Gå före och låta den skutta över, och så sitter man upp och så kan man hoppa över. Eller ha en äldre häst som går före och hoppar. Och ett bra tips är också att sätta hinderna så att ni kan hoppa mot utgången där er bjudning är lite starkare. Första gången man ska över så går det lite enklare. Och sen kom ihåg det så här, det är så att man får de hästar man förtjänar. Hästarna är ett resultat av det arbete vi lägger ner. Så när man hör en ryttare som säger så här, min häst är dum, då är det nog inte hästen som är dum, det är nog ryttaren som är dum. Lycka till!